Åh, jag älskade att gå på cirkus när jag var liten. Jag älskar det fortfarande! Jag och Scoot kan göra ett grymt cirkusnummer! Vi kan hoppa genom ringar och eld! Hurra! Åh, och trapetsnumret var fantastiskt! Jag kan också göra så! Jag skulle vara den bästa trapetsen i världen! Verkar som att Kalle också ville vara med i cirkusen, Max. Åh, kom igen! Kalle är bara ett barn! Jag och Scoot skulle klara av allt på riktigt! Clowner var mina favoriter! När deras bil där föll i delar! Åh, men var inte den där lilla elefanten söt? Ja! När hon balanserade den där stolen på näsan! Det heter snabel! Nej, det var faktiskt en stol! Och Ted anar absolut ingenting än. Jag hoppas inte det. Det är en överraskningsfest. Kom nu, nu åker vi hämta maten från kaféet. Det borde vara färdig nu. Hej, var ska ni få åka någonstans? Oj, bara en liten olycka. Okej, jag ska bara hämta min väska. Det är okej, Ted. Vi fixar det. Ja, du kan stanna här. Ifall att det händer något annat. Vi ses. Sa jag någonting dumt eller? Du sa väl åt dem att vi behövde maten till festen idag? Oh. Ja, jag hoppas att de inte har glömt det. Tina? Anna? Oh, hej. Jag hoppas att ni inte har fått vänta. Vi var på cirkusen. Den var toppen. Ja, clowner och akrobater och lindansare och allting. Jag behöver ett namn. Ett bra trapetsnamn. Åh, den store Kalle Kanini. Ja, underbart. Var det allt? Japp, jag tror det. Bullar, smörgåsar och kakor. Så det räcker till alla. Vi ses på festen sen. Ja. Bara några få brev kvar att leverera och sen... Wow! Hej Jenny! Vad tror du om den här? Den store Kalle Kaninis vågade frivol! Kalle! Nej! Kalle? Gick det bra? Japp, det gick bra. Eller nej. Aj. Hej på er! Gick det bra på utryckningen? Ja, bra. Bara bra. Bara en liten vrickad bull eller smörgås... Nej, fot. Ja, han kommer att bli bra på nolltid. Vem då? Han är personen som vrickade sin kaka. Kaka? Nej, kaka. Inte kakor. Nej, inga kakor. Jag tror jag kom undan med det. Sådär, det var allt. Nu måste du få in allt på stationen utan att Ted ser det. Vi har ett nödläge. Kalle har gjort sig illa. Kom igen ni två, nu sätter vi fart. Hallå, vad gör Fanny där borta? Och sen vis, varsipang! Han bara flög av trapetsen och in i buskarna. Jag blev faktiskt alldeles livrädd. Jag har aldrig sett något liknande. Är det okej? Okay? Han är inte så allvarligt skadad. Jag tror du ska låta experterna ta hand om trapetsen, Kalle. Ja, förlåt Ted. Kom igen nu, nu kör vi hem dig. Va? Hejsan Fanny! Jag trodde att du var vid ambulansstationen. Nej, jag var ute på jobb med Harry. Ja, jag ser det nu. Skynda Tina, innan Ted kommer tillbaka ut igen. Nej! Tina, vad är det? Någon har tagit av maten. Hälften är borta. Tina, är det något som är fel eller? Nej, nej.
Nej, eller jo. Vi skulle ha en överraskningsfest för dig, Ted. Jag tyckte väl att Anna betett sig konstigt idag. Överraskning! Jag är rädd att det inte kommer bli så mycket festande. Någon har ätit upp hälften av maten. Fanny, ska du berätta för dem eller ska jag? Berätta om vad? Jag såg dig där tidigare. Du öppnade lådorna och åt av maten. Jag? Nej, jag skulle aldrig. Jag gjorde det inte. Jag tror att det är bäst att du stannar här tills Bobby och hans gäng kommer, Fanny. Men jag kan förklara. Nej, det kan jag inte. Under tiden åker vi till kaféet och hämtar lite mer mat. Ärligt, Ted. Jag har aldrig stulit någonting. Jag är ledsen, Fanny. Men jag såg dig. Fanny, säger ni. Ser man på. Det är en allvarlig anklagelse. Måste göra något åt din sirenskot. Grattis på födelsedagen, Ted! Inte en särskilt trevlig sådan är jag rädd. Fanny stal av maten till festen. Fanny? Var är hon? Hon har sprungit iväg, Max. Jag vill att du åker och hittar henne och arresterar henne. Arresterar? Ja! Men Fanny... Ja, kom nu, Scoot. Åh, hur kan de tro att jag gjorde det? Jag har aldrig stulit något i hela mitt liv. Stopp! Tjuv! Oh, kom igen nu, Scoot! Ha dig, Fanny! Det var inte jag, Max. Ärligt, jag tog aldrig... Titta, var kom dig? Du kan inte lura mig med det där gamla tricket. Fanny? Men du är där! Hur kan du... Hallå, Max! Fanny! Vi har lite mer mat till festen! Hej där, lilla vän! Vad gör du här ute? Men borde inte du vara på cirkusen? Cirkusen? Ja, vi besökte cirkusen tidigare idag. Och den här elefanten gjorde några grymma tricks. Jag tror att hon kan ha gjort några tricks utanför cirkusen också. Försvinnande tricks. Med mat. Max till Peter, skulle du vilja åka vända förbi cirkusen? Sådär, nu är hon äntligen tillbaka där hon är hemma. Ja, vi får hoppas att de har en massa mat till henne på cirkusen. Grattis på födelsedagen, Ted! Bra! Bra! Tack så mycket, tack allihop. Men den här festen är inte bara för mig. Det är en förlåt Fanny-fest också. Ja, det är bra. Tack så mycket. Ursäkta, ursäkta allihopa. Vi har fått ett nödsamtal. Kalle har bestämt sig för att försöka gå på lina igen. Den där cirkusen, den har bara ställt till med problem. Ta för er allihop, vi är snart tillbaks. Hej då, vi ses. Hej då, vi ses. Annas panikattack. Olycksplatsen ligger på andra tvärgatan till vänster. Patienten är akut behov av... Vad händer? Kollar du upp felet, Ted? Okej, Tina. Jag kollar tekniken där bak. Vad konstigt, Tina. Ena stunden hörde jag radion och i nästa stund ingenting. Säkringar, okej. Okay. Strömförsörjning. Vad har vi här då? Minns du att precis samma sak hände dig för en vecka sedan, Anna? Jag hoppas att det inte är något farligt. Japp, sådär Anna. Det var en lös kontakt. Samma grej som hände förra veckan. Tack, Ted. Jag tror att det är dags för en kontroll, Anna. Varför? När Ted hade lagat mig så kom vi ju fram utan några problem. Ja, det gjorde vi.
Men glöm inte bort att alla utryckningsfordon måste vara i toppskick. Säger du att jag inte duger för det här jobbet, Tina? Det är inte bara den lösa kontakten, Anna. Det är komradiosystemet också. När det slutar fungera som det gjorde i morse kan inte vi ta emot nödsamtal. Och det betyder att vi inte kan göra vårt jobb. Tänker ni göra er av med mig och skaffa en ny tjusig ambulans med ett bättre komradiosystem, Tina? Såklart inte, Anna. Men var inte orolig. Du behöver bara kontrolleras och det gör jag direkt imorgon bitti. Tänk om jag inte klarar kontrollen. Då blir jag arbetslös. Jag kommer inte vara Anna ambulans längre. Jag är så nervös. Anna är borta! Tror du hon har blivit stulen? Bäst att jag ringer Bobby och polisgänget. Vi måste börja leta. Sök Anna, Timba. Sök! Håll utkik efter Anna ambulansskot. Ser du något, Peter? Hon syns inte till. Har du sett Anna, Fanny? Nej, tyvärr. Var har hon tagit vägen? Var är du någonstans? Ni skrämde mig. Du skrämde oss också, Kalle. Jag letar efter Anna. Ja, vi också. Så du har inte sett henne? Nej, men jag hittar henne. Lita på mig, för jag är den bästaste letaren i vännernas stad. Jag hoppas bara att någon hittar Anna snart, Ted. Du har inte sett till Anna, Raff. Vad kan hon vara, My? Om jag gömmer mig här så behöver jag inte göra någon kontroll, kanske. Och jag vill inte lämna vännernas stad. Anna, det är Harry! Hör du mig? Peter till Anna, var är du? Anna, säg någonting! Om jag säger vad jag är så kommer de att hämta mig och då måste jag gå på den där kontrollen. Om jag gömmer mig här inne så kommer ingen att hitta mig. Anna, var snäll och ta kontakt på en gång. Vi har kört runt i stadskärnan nu 3 gånger. Inte ett spår av Anna. Hej! Sett något, Kalle? Nej, men bara lugn. Jag hittar Anna, för jag är den bästaste letaren. Hallå? Hallå, polis? Vännernas stads polisenhet. Tack och lov. Ett barn har ramlat och slagit i ryggen i vänskapsskolan. Jag har försökt kontakta ambulansgänget, men har inte lyckats. Så nu ringer jag er istället. Ta det lugnt. Vi är på väg. Ursäkta, vi måste till skolan, Kalle. Det låter som ett sjukhusfall, Ted. Är det en ryggskada så måste ju patienten ligga still. Vi behöver en bår. Anna, det är Ted. Anna, vi har ett allvarligt akutfall. Jag vet att du inte sviker oss. Anna, vi är i desperat behov av båren. Jag måste svara. Jag kan inte gömma mig i skogen när någon i vännernas stad behöver min hjälp. Anna till Ted. Jag hör dig nu klart och tydligt. Anna, jag visste du skulle ställa upp. Ge mig en exakt position för olycksplatsen, Ted. Du måste komma direkt till Annas kområd, jag har helt lagt av. Jag hann inte ens berätta vart du skulle. Så vad gör vi nu? Man får göra sitt bästa i situationen, Tina. Jag måste hitta patienten som behöver min hjälp. Det här är så fånigt. Jag har ingen aning om vad alla är. Tina hade rätt.
Jag behöver nog en kontroll. Vad har man för nytta av en ambulans som inte har en fungerande komradio? Vi får helt enkelt klara oss utan båren, Ted. Du har ju lärt mig att aldrig lyfta någon med ryggskador, Tina. Jag vet det, Ted. Men vad ska vi göra nu utan båren? Jag kan inte fatta att Anna sviker oss precis nu när vi verkligen behöver henne. Anna! Stopp! Anna! Stopp! Hela vännernas stad är ute och letar efter dig. Och jag letar efter Ted och Tina. De har fått larm om en nödsituation, men jag vet inte var de är någonstans. Jag vet exakt var de är. För jag är smart och vet såna grejer. Var, Kalle? Var? Följ mig, Anna. Jag är den bästaste ledaren i vännernas stad. Jag följer dig, Kalle. Jag följer dig. Aj. Var inte rädd. Du kommer snart må bättre. Tina, finns det något vi kan hjälpa till med? Tack, men det finns inget att göra, Therese. Hej! Anna! Jag heter Anna. Jag var duktiga jag som ledde ni hit. Tack, Kalle. Det var väldigt duktigt. Ja, jag vet. Jag är bästast. Jag visste att du inte skulle svika oss, Anna. Hjälp oss att köra patienten till sjukhuset nu. Aj. Du är i trygga händer. De tryggaste i vännernas stad. Vad bra att du kom tillbaka, Anna. Det var väldigt, väldigt dumt av mig att sticka överhuvudtaget, Bobby. Ta det lugnt, Anna. Ted är snart klar med kontrollen. Men tänk om man hittar något fel på mig då, Tina? Då fixar han det. Så enkelt är det. Olja bra. Bromsa bra. Vattennivån bra. Däck. Utmärkt. Nytt batteri. Klockrent. Tina till alla i räddningsgänget. Vi hör dig klart och tydligt, Tina. Anna vill prata med er. Jag klarade kontrollen. Yay! Bra gjort, Anna. Du behövde bara ett nytt batteri för att komradion skulle fungera. Med utrustningen i bra arbetsskick klarar du dig i flera år, Anna. Du hade rätt, Tina. Räddningsutrustningen i vännernas stad måste ju vara i absolut toppskick. En ambulans utan komradio är lika användbar som en... Tina utan sitt stetoskop eller Ted utan sina bandage. Ja, det har du rätt i, Anna. Få syn på björnen. Kalle kommer älska det här. Det kommer bli hans bästa kalas någonsin. Jag hoppas han är hungrig. Jag hade sett så mycket mat. Jag hoppas att alla kommer att vara jättehungriga. Åh, titta. Va? Vad är det? Där. Det är en björn. Ser du någonting? Inte ett hårstrå. Bobby, hej. Du, jag kan inte fatta att jag säger det här egentligen, men vi har precis sett en björn utanför kaféet. Ja, det här är ju vännernas stad. Det finns inget som händer här som förvånar mig. Berätta om den här björnen. Hur ser den ut? Okej, ja, den är ganska liten till att börja med, men jag såg bara ansiktet. Den kan ha rymt från djurparken kanske. Jag ringer runt så fort jag har skickat ut en spaningspatrull. Therese, vi har fått in ett tips om en liten björn som springer lös nära kaféet. Kan ni kolla upp det? Absolut, Bobby. Vad dyker upp härnäst, Peter? Vet man aldrig. Okej, Bobby. Jag är på väg. Liten brun björn. Någonstans i närheten av kaféet. Kom igen, Scoot. Nämen, oj. En björnung. Hej där, lilla björnet. Jag undrar om den är vilse eller skadad eller något sånt. Är du okej, lilla björnen? Får jag komma och se på dig? Åh, nej. Åh, Max. Så mycket för den hjälpsamma polisen alltid när du behöver dem. Hej, Jenny. Åh, hej, Kalle. Såg du en liten brun björn precis? En björn? Vadå, här? Som bara går omkring?
Den var precis där borta, i egen hög person. Ja, jag säger hög person. Men björnen var i själva verket ganska liten. Mer som en björnunge. Jag pratade väldigt snällt med den, men tyvärr, den sprang iväg. Åh, så coolt! Saken är den, jag är orolig, Kalle. Den kanske är vilse eller skadad eller något sånt. Så vi borde hitta den? Ja, någon borde hitta den. Bobby vet vad man ska göra. Jag åker och berättar för honom. Jag ska till kaféet. Det är ändå på vägen. Kan du göra det? Åh, tack, Kalle. Jag håller ett öga öppet tills någon kommer. Vi ses, Jenny! Max, vi har redan åkt runt här. Inte ett spår av någon björn någonstans. Inte åt det hållet heller. Jag tror faktiskt inte att det var någon björn. Åh, hej Bobby! Ja, jag är vid kaféet. Du, är du säker på det här med björnen? Va? En iakttagelse till? Jag tar en titt. Är Jenny fortfarande kvar? Okej, jag hittar henne. Hej då! Nu har Jenny sett den. Hej Jenny! Ja, det var på tiden. Jag kom ju på en gång. Men du var här tidigare och stannade inte. Va? Jag? Du bara flög förbi på gatan här. Jag var på väg till kaféet för att hitta björnen. Men björnen var här. Men det visste ju inte jag, eller hur Jenny? Visa mig vart du såg den istället. Jag såg den där. Sen försvann den och nu kan jag inte hitta den. Max till Bobby och Therese. Vad har du hittat, Max? Absolut ingenting. Inte ett enda spår av björnen någonstans. Men Jenny är säker på att hon såg den. Det finns inget här vid kaféet heller, Bobby. Och jag har kollat med djurparkerna. Det är inga björnar som saknas. Så vart kan den ha kommit ifrån? Din gissning är lika bra som min, Max. Huvudsaken är att det verkar vara en liten björn som inte är farlig. Ni två kan fortsätta patrullera, så säger jag åt My och Raff att hålla utkik efter den. Okej, Bobby. Låter bra. Tack, Bobby. Ni kan aldrig gissa vad. Du har sett en björn? Nej, men Jenny har gjort det. Vi vet. Vi såg den här också. Den tittade in genom fönstret. Vi försöker hitta den. För jag är den bästa björnhittaren i hela vida världen. Ja. Bra idé. Vänta lite. Vänta lite. Om ni ser den får ni absolut inte gå nära den. Den är säkert ofarlig, men man vet aldrig. Berätta bara för någon i räddningstjänsten, okej? Okej. Inga problem, Therese. Vi går till parken. Jag tror björnar gillar parker. Vi delar på oss. Jag åker åt det här hållet, så åker ni åt det hållet. Sen kan vi börja från varsin ända av parken och mötas upp i mitten. Ja, då har vi större chans att få syn på den. Om den får syn på oss och springer iväg. Vi ses snart då. Vi ses. Tror du verkligen på att det är en lös björn i vännernas stad, My? Jag tror det är högst osannolikt. Jag också. Någon har säkert sett en räv eller något och blivit exalterade. Och kära någon! Vadå? Jag såg den! Jag såg björnen! Nej, vadå? Där, i parken. Den kikade fram bakom en buske. My till Therese, jag har sett björnen! Den är i parken. Den gömmer sig bakom en buske. Okej. Tack, My. Vilket ögonblick som helst borde vi kunna se Kalle komma hitåt. Men ingen björn. Åh, hej Therese. Har ni sett björnen? Nej. Vad konstigt. My sa att hon såg den i parken alldeles nyss. Åh, wow. Så den är här. Åh, förlåt. Jag fick lite problem med min cykel. Björnen är här någonstans, Kalle. My såg den, men den har försvunnit igen som vanligt. Okej, jag vet. Vad sägs om uppe i ett träd? Björnar gillar att klättra i träd. Bra tänk, Kalle. Jag anropar brandgänget. Therese till Björne. Inget här uppe. Det var det sista trädet. Jag tror inte att björnen är i parken trots allt. Vi går och letar någon annanstans. Åh, men vi kommer aldrig att hitta den. Och jag måste åka hem och göra mig redo för mitt kalas. Okej, vi ses senare vid kaféet. Du store tid! Nu har jag sett den! Var då, Raff? Jag meddelar Therese. Det var här Raff sa att han hade sett den. Här? Men jag var här bara för några minuter sedan. Du tror väl inte att Raff trodde att jag var en björn, eller? Fråga honom, Therese. Raff, såg du björnen här? Ja,
toppen! Du hittar den! Inte riktigt. Det var Jenny du såg. Åh, du har rätt. Jag kunde bara se en liten bit av henne. Förlåt. Tack, Raff. Inga problem. På riktigt ser jag ut som en björn. Hej, Jenny. Ni kan aldrig gissa vad som precis hände. Raff trodde jag var en... Shh. Titta. Åh, den har försvunnit igen. Har du verkligen det? Va? Jag tror inte mina ögon. Jag undrar, en dräkt? Men det här är Kalles. Och det där är hans ryggsäck. Oh, så det var du hela tiden, eller hur? Du är björnen. Ja! Jag fick dräkten av min mamma i födelsedagspresent. Kalle? Men hur lyckades du hjälpa oss att leta efter björnen samtidigt som du var den? Jag tog bara av mig dräkten snabbt och la ner den i min ryggsäck. Och hade jag inte trasslat in mig i den alldeles nyss så hade jag inte kommit ut tillräckligt fort. Så hade ni aldrig fått reda på det. Åh, Kalle. Ja, allvarligt talat, Kalle, så borde jag anmäla dig för att ha slösat på dyrbar polistid. Och slösat på brandmännens tid. Och låtsas vara en björn. Men eftersom det är din födelsedag så gratulerar jag dig för att ha lyckats lura oss alla riktigt ordentligt, så kan vi alla njuta av kalaset. Grattis på födelsedagen, Kalle. Grattis på födelsedagen!